Snöligt. Riktigt fint. Och på minusgrader så någon centimeter snö. Typ inga halt eller någonting heller. Riktigt härligt faktiskt. Ja, nu bara jag fått jag sagt det så kommer det väl någon isfläck här förmodligen. Som man halkar på. Nej, det tror jag inte. Det är bra. Ja, underbart. Bränner vi på lite till.